stanna. Ring då dit ci stanna. Så ring då istället åt mig. Kan du kom hit med bil och dra? Hej är så halt nog så man är våga lägga på akatelita. Men då gick vilsino. Gick Nissan bromsa. Kör ner dit ci och stanna. Kommit se och förbanna. Ringd åt bärgningsställe, men all hade tagit ikväll. Hej är så halt nog så man är båda lägger på akatelita. Han körde i sin bensinbil på Hanna Tofati.
Visan bromsar. Dici och stanna, kommit se upp, förbanna. Ringd åt bärgningsställe, men all hade tagit kväll i dici stanna. Då jag brandar om. Hej är så hårt nu så man båda lägger på Akapelita. Visan bromsar. Få ner i dici och stanna, kommit se upp, förbanna. Ringd åt bärgningsställe, men all hade tagit kväll. Då jag brandar om. Hej är så hårt nu så man båda lägger på Akapelita.
och stanna, kommit se upp, förbanna. Ringd åt bärgningsställe, men all hade tagit väldigt i Dikistan. Nissan bromsar, få ner i Dichi och stanna, kommit se upp, förbanna. Ringd åt bärgningsställe, men all hade tagit kvälde i Dikistan. Ta ringdan istället åt mig. Kan du kom hit med bilarna? Du kan göra bra mer än någon. Jag sa förstås, det är då jag brandar om. Hej är så hårt nu så man båda lägger på hacka pelita.
så är det. Nu ska vi få träffa en kille som har kommit hit alldeles ensam ikväll. Han har lämnat sina finska bastubröder hemma och ja, han står verkligen på egna ben. Lutar tillbaka, men ingen får sova, för nu blir det både finstämt och finkultur med Nessun Dorma. Här igen, Jakob Norrgård! Isan bromsa. Få ner miljonerna, tagit sig upp förbanna. Ringd åt bärgningsställe, men all hade tagit kvälde. Så man vårdar lägga på hacka pelito. Kärlek med sin bil, då hamnar på parti och dra. Vackert! Ta applåderna, Jakob! Det här var, alltså, nej, jag ska inte störa. Otroligt! Vad handlar texten om egentligen? Ja, den handlar om vikten av att lägga på vinterdäck. Ja, man får inte glömma bort det. Tänk så vackert. Ja. Men inte visste jag att du kunde sjunga opera så här fint. Alltså, du är både rolig, kan sjunga schlager och opera. Ja, men tack. Alltså, jag kan ju inte sjunga opera, det bara låter så. Alltså, kan man sjunga opera? Ja, tack. Det är fracken. Är du singel? Nej, gud nej. Nej, inte. Nej, jag frågar åt en vän. Okej. Ja. Nej, inte Britta. Jag lovar. Du är ju otroligt populär i Sverige, du och dina kompisar i Kaj. Så vi har därför fått in lite tittarfrågor som jag tänkte köra till dig. Ja. Så att här kommer en då. Du ser alltid så glad ut, men jag har förstått att det också finns ett mörker bakom fasaden. Vill du berätta om det? Nej, bra. Nej, men snälla, det var en jättetråkig fråga. Ja, men gud, det är Malou Fosiver som har skrivit den. Ja, just det. Då tar vi en fråga istället från en glad tjej som kallar sig för Tilde de Paula. Hej Jakob, du är alltid så otroligt glad. Vad gör dig riktigt arg? Ingenting. Va? TV4. TV4. Ja, det är klart. Ja. Man blir glad av SVT. Eller hur? Ja. Stort tack att du kom hit. Vi är så glada för det. Vi älskar dig. Jakob Norrgård! Tack så mycket.
träffa en kille. Han är här ikväll och han har vare sig med sig någon sauna eller sina finska bastubröder. Han är här helt solo. Så luta er tillbaka, men ingen får sova, för nu blir det verkligen både finstämt och finkultur. En klassisk aria, Nassum Dorma, ska vi få höra. Jag vill att ni ger en stor applåd till Jakob Norrgård. Nissan bromsar, Nissan bromsar. Få ner i ditt kil och stanna, kom inte se upp, förbanna. Ring åt bärgningsställe, men all hade tagit kväldig i dit kistanna. Så ringde han istället åt mig. Kan du kom hit med bil och dra? Nu, du kan ju dra. Bra mer än nå. Jag sa förstås. Då jag vandrar hej är så hårt nu så man båda lägger på hacka pelita. Sadidici mesibi, Vohamna tomati odra. Jag bukar på, men han stod kvar på stället, så jag tog is istället, men så gick Vincino. Vincino gick Stående ovationer! Och stort tack också, fortsätt applådera för Stråkkvartetten och vårt fantastiska husband under ledning av Stefan Brunsen. Kom Jakob! Alltså det här var ju så fint. Men tack. Att du är sån hejare på att sjunga opera. Ja, men tack ska du ha. Ja. Men texten då? Ja, precis. Nej, men den handlar ju alltså om att det är viktigt att byta till vinterdäck. Ja. Ja, Det var det var. det vi vill informera om, ja. Ja, det är fint. Men jag blev liksom lite rörd ändå. Det är fint. Du är här utan dina kollegor Kaj. Hur känns det? Känns det liksom läskigt? Alltså, jag tittar ju med över axeln hela tiden och väntar att de ska komma in. Men de tittar ju hemma. De gör det? Ja, de är lite på pappaledigt. Jaha, de kanske sitter där och bara bastu. Ja, men det kan hända. Ja. Du, Kaj är ju så otroligt populära i Sverige. Och du också. Så vi har faktiskt fått in lite tittarfrågor.